Flera ukrainska städer uppges ha attackerats i förnyade anfall och det är den ukrainska infrastrukturen som fortsatt är målet. Samtidigt kommer rapporter om att den ukrainska armén vinner mark och i våran sändning här idag så ska vi ge er lägesbilden just nu och också se framåt på vad har vi att vänta i det här kriget. Så välkomna ska ni vara till våran sändning. Jag säger välkommen till dig Joakim Paasikivi från Försvarshögskolan. Låt oss börja med hur är läget just nu? Just nu står det ganska stilla på marken. Men som du sa, de ryska bombanfallen fortsätter nu för andra eller tredje dagen i rad. Och där i det här stora anfallet häromdagen så slog man ut kanske 25% av elförsörjningen. Och det repareras hela tiden. Men på marken så krigas det framförallt i Donbass. Mm. Vad säger de ukrainska armén? Hur går det för dem? Ja, både den ukrainska och den ryska armén verkar ha omgrupperat efter den ukrainska segern i Kherson. Så att man flyttar upp förband mot Donbass. Och här är det ganska hårda strider, eller inte ganska, det är mycket hårda strider. Där uppe vid Svatove så lär den ukrainska armén enligt uppgift ha tagit en by som jag tror heter Makivka. Som ligger i liksom riktning mot Svato. Så de trycker på fortsatt. Medan strax nedanför i Bachmut-Volodar, där fortsätter en rysk försök till offensiv. Man kommer inte framåt, men där kastar man in från rysk sida nästan allt man har i verkligen förbrukar människoliv för att ta sig framåt. Mm. Men det har inte lyckats. I övrigt så står det ganska still. Och vi väntar då på vad blir nästa drag från Ukraina. Om det blir en offensiv ner i Zaporizjzja och mot Krim eller om det blir mot Donbass. Men vi får se. Jag tror inte att det här blir något stillestånd över vintern som jag tror att ryssarna vill ha. För de håller ju på att bygga en befästningslinje. Men ukrainarna kommer nog fortsätta att trycka på. Mm, vad tror du då? I vilken riktning verkar de röra sig? Just nu så tror jag att man på båda sidor ser vilka förband är fortfarande friska så att säga, vilka har varit insatta länge och roterar upp. Och här tror jag att man från de ukrainska förbanden kommer att lösa av och kanske några av dem kommer att gå och vila upp sig och öva upp mot Belarus för att se till att säkra gränsen där. Och där är det inte krig, åtminstone inte just nu. Och så sätter man in fräscha förband i Donbass för att hjälpa till. Men jag tror att man förbereder sig. Ja, jag skulle gissa i Zaporizjzja-riktningen, men det finns ingen information om det. Mm, de små blå punkterna inne i de ryska områdena, vad kan vi säga om dem? Ja, inte mycket mer information här. Det är ju tidigare rapporter om ganska omfattande ukrainsk, det de kallar partisanverksamhet. Alltså motståndsrörelse och specialförband som opererar här. Och så var det ju även i Kherson. Att man stör hela tiden den ryska ockupationsmakten, att man ser till att slå mot administration, här tillsatt rysk administrativ personal eller ryska soldater. Mm. Skapa osäkerhet för ryssarna. Mm. En annan stor nyhet här under veckan var ju i tisdags då en robot slog ner i Polen och dödade 2 stycken personer. Vi ska gå över till Polen nu där vi har Natalia, våran reporter Kazimierska och fotograf Christer Hansson. Berätta för oss Natalia, vad säger människor som ni har pratat med? Ja, men människor här i Polen är ju ganska lättade på något sätt över att få höra från sin regering och sina myndigheter att det finns ingen anledning att vara orolig just nu i alla fall för det här som hände. Den här raketen som smällde ner på en åker i en by väldigt nära ukrainska gränsen. Så många börjar väl andas ut lite, för det var ju några timmar där man var väldigt, väldigt orolig att kriget hade tagit sig in även i Polen. Nu försöker man sakta återgå till en normal vardag skulle jag säga. Och samtidigt som den här oron och ängslan väl fortfarande finns i botten, för man lever ju ändå väldigt nära in på det här kriget. Hur är det, är man för kriget då? Om man är för kriget menar du, alltså om man tycker att det... Hur rädd är man för kriget, att det ska drabba dem ännu mer i Polen? Hur rädd är man för kriget?
Alltså, jag trodde att människor skulle vara väldigt rädda, speciellt här nära gränsen, just eftersom, jag menar, den här olyckan då, som i alla fall Polen och NATO säger att det är nu, visar ju hur lätt det är att man drabbas av kriget på det här sättet, trots att man inte ens deltar i det. Men människor säger att de inte är så rädda ändå för att kriget ska komma hit. De känner sig väldigt trygga, i alla fall de jag har pratat med. Konstigt nog, kan man tycka, men jag tror ändå att man ser kriget som någonting som pågår på andra sidan den här gränsen, och här i Europa och i NATO som Polen är med i, så känner man sig ganska trygg. Och avslutningsvis då, Natalia, vad vet vi om den här raketen? Ja, det finns ju fortfarande oklarheter vad, hur, när och varför den hamnade där den hamnade, såklart. Byn där vi var igår har man ju spärrat av huvudgatan i, så att det är svårt att se vad som pågår på platsen. Men vi får höra att det pågår fortfarande undersökningar. Det åker väldigt mycket bilar, polisbilar, räddningstjänst, gränspolis och också många civila bilar som vi inte riktigt vet vilka det är, fram och tillbaka genom de här avspärrningarna. Och det är många som tror att man fortfarande utreder vad som egentligen har pågått. Det får vi helt enkelt se. Stort tack för den här rapporten. Joakim Paasikivi med mig här i studion. Här har vi en karta, Joakim, som visar lite mer exakt var den här explosionen ägde rum. Och det är ju väldigt nära Ukraina, det ser vi ju. Vad är din analys av de här senaste dagarna? Ja, alltså jag har ju inte fler uppgifter än de som släpps. Och här finns det ju motstridiga uppgifter, där president Zelensky, åtminstone igår kväll, jag har inte sett om det har kommit några nyheter idag, sa att det inte var Ukraina. Alltså, de har ju ett intresse av att försöka utreda det, och de vill ju gärna att den ska vara rysk. Men alldeles oaktat om den är rysk eller ukrainsk, så ja, är den ukrainsk, så är den skjuten mot en rysk robot. Så att det är tragiskt, men förklarligt. Här i det här området finns det flera energiinstallationer som man sannolikt sköt mot från rysk sida när man slår mot energiinfrastrukturen. Och det har man gjort även i trakten av Lviv, både tidigare och relativt nyligen. Så att skjuter man någonting på hög höjd och träffar, eller att roboten själv destruerar, vi vet inte vad som har hänt, ja, men då fortsätter den naturligtvis i en bana och kan landa som den har gjort inne i Polen. Det verkar ju rimligt, det som Polen och NATO säger. Alltså, man har kommit fram till förmodligen vilken typ av robot det är. En besvärande faktor är att både Ryssland och Ukraina har ju samma typ av robot, men sannolikt, om det är den här luftvärnsroboten som man talar om, då har inte den räckvidd från Belarus. Men som sagt, vi har inte alla fakta på bordet, men det vi vet är att efter de initiala väldigt starka reaktionerna, både i Moskva som omedelbart anklagade Polen för att göra en avsiktlig provokation, och ganska högljudda rop framförallt i sociala medier om att nu är det krig, så dämpades det här just för att man hade en väldigt, ska vi säga, sansad reaktion från NATOs och Polens sida. Nej, men det verkar inte vara ett omedelbart anfall. Vi måste se vad det är. Och sen kallade Polen då initialt artikel 4 konsultationer inom ramen för NATO, det vill säga att man ska kalla till ett möte. Men efter ambassadörsmötet där så beslöt man nej, men det behövs inte, så då återtog man den begäran. Så att man hela tiden har dämpat, ska vi säga, tonläget och försöker hålla det här på någon slags nivå där man inte ska varken bli provocerad eller provocera. Men att det är en allvarlig situation, och det visar att även grannländerna kan råka ut för det här. Som Moldavien, som tidigare har fått en drönare från Ryssland som har flugit in. Och Moldavien blev också i förrgår av med delar av sin el därför att ryssarna slog mot det ukrainska elnätet som då hade förlängningen. Så att grannländerna är inte fredade. Mm. Stort tack, Joakim Paasikivi, att du kom hit. Och precis som du berättar om, så har ju elektricitet slåtts ut i stora delar av det här området. Och människor drabbas ju av krig. Civila drabbas av krig, människor dör, barn dör. Och vi ska nu ta och möta en familj som vet hur det är att leva i en sån här situation. Vi ska ge oss till Cherson. Det är 30-åriga Artem Bilos som bor i staden. Och så här berättar han om sitt liv.
Так, зараз вже необхідне отримуємо за допомогою наших хлопців, волонтерів. Були труднощі, дуже важко було знайти підгузки для дитини, дитяче харчування, там де воно було, дуже дорого коштувало, так як ми залишилися без роботи. А дитина не хоче знати, є робота чи ні, вона хоче їсти. Oerhört många människor är drabbade av detta krig i detta nu. Och det ska vi prata om nu. Hur ser livet ut för dem och vad kan man få för hjälp? Alltså, välkommen till min nästa gäst här i studion. Det är Andrei Engstrand Nakshu som är Svenska Röda Korsets chef för insatser i Ukraina. Välkommen hit. Tack. Ni är på plats i Ukraina. Hur ser situationen ut skulle du säga? Alltså, situationen, precis som har beskrivits i inslaget, är oerhört allvarligt. Vi har sett det här sedan 2014 när vi började bistå ukrainska Röda Korset och ukrainska medborgare i Donbass i samband med kriget där. Och vi var ju närvarande även från och med februari när vi såg den här upptrappningen och invasion, Rysslands invasion av Ukraina. Det blir ju svårare, ju längre det varar, desto svårare blir det. Vi ser att infrastrukturen drabbas. För kanske en vecka sedan kom information att 30% av Ukrainas infrastruktur, elnätverk, var förstörd. Och det drabbar ju människor på alla sätt och vis. Om man inte har elektricitet, det värsta som nyss vi har hört av, förutom att man kan inte värma upp mat, man kan inte ladda upp sin telefon och kommunicera med familjemedlemmar och så. Men det är så att larmet kan slås av och om batterierna har gått ut, då får man inte den varningen som kan rädda liv, som gör att man kan ta sig till skyddsrum. Och det är ju oerhört svårt. Samtidigt så är bristen på vatten, värme, tillgång till mat och andra passala förnödenheter ganska stor på grund av att man har svårt att röra sig fritt i dagsläget. Och ni har ju massvis med medarbetare som arbetar i Ukraina och som lever i den här verkligheten. Vad berättar de om vad det gäller tillgång på el och mat och hjälpinsatser och så vidare? Ja, jag precis i morse så hade jag en anställning med vår representant i Ukraina. Vi tvingades avbryta samtalet eftersom han behövde ta sig till skyddsrum för andra gången. Klockan var 8 på morgonen här i Sverige. De lever under samma villkor, man kan säga, som ukrainska befolkningen. Men vi kan inte klaga. Vi har en enorm fördel jämfört med ukrainarna. Våra familjer, våra barn är ju hemma i trygghet. Medan ukrainarna, bland våra ukrainska medarbetare, så har vi kollegor som är flyktingar för andra, tredje gången. De kom från Mariupol först till Severodonetsk med deras familjer och fortsatte arbeta där. Sen flyttade de till andra säkrare ställe, till exempel Kiev, och fortsatte arbeta därifrån. Så det är ju en ständig kamp för att å ena sidan försörja sin familj och å andra sidan göra det här oerhört viktiga arbetet som Röda Korset och andra humanitära organisationer gör. Mm. Andrei, berätta lite för oss. Vi har ju pratat en del om det, om att man går på infrastruktur och människor drabbas. Vad är det för behov som ni ser där man behöver gå in och hjälpa till? Ja, men det är precis så. Om vi ska ta Kherson just nu, där Ukrainska Röda Korsets krets har funnits och fungerat, fått till stånd att fungera även under ryska ockupation till en viss del. Nu är vi tillbaka i Kherson. Vi har fått till stånd från ukrainska myndigheterna att komma in i Kherson. Vi har en rad insatser som vi redan agerar på. Det är stöd till värmebolag, stöd till elkraftnätverk, men det är också stöd till sjukhus. Vi har 3 sjukhus i Kherson stad och region som vi bistår. Inte minst en 4:e sjukhus som är mentalhälsovårdssjukhuset, eftersom det är också stora behov inom det här området. Där också sitter vi på Svenska Röda Korset på en oerhört stark
kunskap genom våra här i Sverige center för vård av tortyr och krigsskadade. Och vi har nu återupptagit utbildningen av ukrainsk personal inom Röda Korset, men också från hälsovårdsnätverket, alltså landets hälsovårdsnätverk. Mm. Vad tror ni om framtiden då? Vad kommer ni att möta? Vad ligger framför oss? Jag tror tyvärr att det ligger mycket elände framför oss. Vi har inte sett slutet på den här konflikten. Vi är ju i beundran av den ukrainska motståndskraften. Människor klagar inte, människor sitter inte och väntar på att vi ska komma och ge dem en bit bröd eller pengar. Man kämpar med att man kan för att behålla sin värdighet och överleva till nästa dag. Och vi ser en enorm solidaritet in i Ukraina mellan de som har det lite bättre och de som är drabbade, för det är mycket som är flyktingar i sitt eget land. Vi ser en enorm solidaritet från länder runt omkring, men jag vill lyfta framförallt lilla Moldavien som är Europas fattigaste. Men det är också de flesta, kanske 98% av de ukrainare som har flytt till Moldavien bor med familjer och inte i statsanläggningar för flyktingar. Mm. Så det är en oerhört stark solidaritet, och vi tillsammans med våra 8000 medarbetare i Ukraina, de nästan 1000 internationella medarbetare, strävar dagligen att bistå det ukrainska folket under de här stunderna. Mm. Stort tack att du kom hit och berättade om ert arbete. Och vi här på Aftonbladet, vi kommer naturligtvis att fortsätta ge er senaste nytt om det som händer i konflikten och mycket annat naturligtvis. Så håll er uppdaterade på aftonbladet.se. Jag tackar så länge här ifrån studion och säger på återseende.